Här ser du GGS 18V LI Professional, den kompakta sladdlösa proffsrakslipen från Bosch. Klarar även tuff användning tack vare extremt robust och lasthållig fyrpolig högeffektsmotor. Rakslipens låga vikt på bara 1,8 kilo gör arbetet smidigt och mindre tröttande även vid användning över huvudhöjd. Ger dig sladdlös rörelsefrihet i kompakt konstruktion som gör att du smidigt kommer åt på svåråtkomliga ställen med en hand. Prova själv GGS 18V LI Professional, den kompakta sladdlösa proffsrakslipen. Nu med praktisk och unik L-box.